men det är bara kika ordentligt att du jag tror du måste definitivt känna när du vill plura, när du kommer att plura. Och helst att du slipper plura första gången, precis som jag gjorde det. Att man känner, okej, fan, nu kommer jag bara. Och så öppnar man en kliv och... Jättebra. Oj, grej. Mycket bra. Vänta, men. Det är mycket bra, Johan. Jag vet inte. Inga pengar i fickor eller sånt. Pengar är okej. Med itet på sig, eller? Nej. Kan jag få den? Ja, men jag... C'est pas le monde, quand même. Om det är kallt och du behöver hjälp, du har ropa på oss. Då ringer vi på 112. Var det inte det så? Det kommer en helikopter i hjälp. Vad sa du? Jag vill inte missa. Nej. Det är så skillnad. Men om du fortsätter rakt fram, jag tror det blir bättre. Och du, Isabelle, du måste känna på pikarna och också lyssna på skit. Ja, men precis. Det är precis när det börjar vara riskigt att du förstår att det är någonting som händer. Hoppa! Nej, men du behöver inte hoppa på en gång. Nej, men nu är det okej. En pika! Och jag vill också för att jag fryser i händerna här. Isabelle, du behöver inte åka i typ att du, ja, jag vill gå ner. Och lite lugn på de ställen som du tycker, ja, det är. Försök att undvika plura, det är det som är roligare. Ja, bon. Oh, titta. Shit. Nej, men det behövs inte nu. Man kan också komma i Ursoda. Bra jobbat. Bra jobbat. Ja, du kommer att nå så kväll. Men jag har mina pickar. Ja. Så prova. Du kan trampa fram och sen backa så att du vänd. Hopp, backa. Bra. Och sen en gång till. Tillräckligt snabbt. Backa. Åh, snygg. Hon gick långsamt i. Bra. Och siffler med. Bra. Nej, du måste öppna. Öppna den, Patricia. Patricia, så att den åker iväg. Öppna på sen. Ja. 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 Oj, bra jobbat, Patricia. Hej, brass. Yes! Ça, c'est comme ça qu'il faut faire, ouais! Continue! Fortsätt! Hein? Wouh!
Bravo Patricia. Inte för snabb. Så du hinner känna lite grann. Bra, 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 bra jobbat. Det är precis så det ska vara. Bra. Snygg Johan, jättesnygg. Fantastiskt. Oh, lite grann för att min batteri ska dö. Det är det som är roligt att lyssna på isen. Lyssna på den också. Du får en chans att lyssna på isen så du har... Hör du någonting? Ja, bra. Thank you.